Bland gemene man finns teorier som konkurrerar om att ge svar på frågan om universums ursprung. En teori säger att universum är skapat av något övernaturligt väsen. Vi brukar lite skämtsamt kalla den för Talking Snake Theory. En teori säger att vi är resultatet av en mycket gynnsam slump. Vissa tror däremot på Big Bang som är vedertagen inom den vetenskapliga sfären. När jag har utmanat Talking Snake Theory genom åren har jag ibland närmat mig ämnet genom att säga att det gudomliga väsen som i all sin vishet skapade vårt universum borde ha kunnat bygga ett universum med helt andra parametrar, där vi hade kunnat sitta och fundera på varifrån vi kommer. Anhängare av Talking Snake Theory kan då försvara sin gud genom att påvisa att om någon enda kosmisk konstant hade haft något annat värde än det den har, skulle materia inte ha kunnat existera. Det här kallas för finjusteringsargumentet och kan formuleras så här. Utan Gud skulle vårt universum vara kaos, med Gud skulle vårt universum ha de egenskaperna som krävs för att hålla liv, alltså finns Gud. Det här följer rent logiskt till att guden i fråga är extremt kompetent och noggrann. Men det följer också till att han var oförmögen att bestämma hur vårt universum fungerar. Minsta lilla förändring skulle ge honom ett misslyckat universum utan materia. Den här guden är skicklig, men egentligen maktlös. Naturalistiska filosofer har egna argument mot finjusteringsargumentet, men det finns även invändningar från kristet håll. Ibland har jag närmat mig Talking Snake Theory genom att hävda att guden i fråga måste vara välutbildad och ha hög kännedom om hur naturen fungerar. En invändning mot den kritiken kan vara att han kan göra vad han vill utan att behöva underkasta sig några naturlagar. Det skulle innebära att guden inte behöver ha någon speciell förståelse eller kompetens, för vad han än bestämmer sig för att göra kommer att lyckas. Hans insats är ren och skär magi. Han underkastar sig inga fysiska lagar, han bestämmer över fysiska lagar. Han behöver inte veta något mer än hur man trollar. Och därmed faller finjusteringsargumentet som argument för att vårt universum har ett övernaturligt ursprung.